Då så, nu ska ni vara välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Brynäs. Det är Frölunda som vinner med 7-3 och vi ska höra här vad tränarna säger efter den här matchen. Och vi börjar med dig, Peter. Så här direkt inpå. Vad säger du? Först får jag säga grattis till Roger. Vi gör det okej från start tycker jag. Vi kommer ut ganska bra. Har med oss. Vi får mål och första perioden är väl kanske vår bästa period tycker jag. Tuff start i andra där de trycker på, så får vi spela 5 boxplay en hel del. Reder ut det här bra, men det blir ju jobbigt över tid och de kontringarna, och när vi väl är i anfallszon, då skapar vi jäkligt bra målchanser. Behöver vi naturligtvis göra mål på dem. Tredje perioden är ju, tycker jag, Frölundas. Jag tycker inte riktigt att vi orkar hela vägen som jag hade hoppats på. Det finns naturligtvis orsaker till det. Ni såg ju, hoppas jag, att alla såg vårt powerplay var riktigt bra idag. Grymt. Synd att det inte kunde göra mål bara. Så att, men det är, Frölunda är över 60 minuter det bättre laget. Så att, ja, det räcker väl där. Frågor? Just han är nog rätt bra tränare tror jag, men jag förstår vad du menar, och över tid gör ju det, och sen när det blir mål bakåt, det blir jobbigt, och vi försökte kräma ur precis allt jag hade då. Vi hade bestämt oss för det innan att det kunde bli så. Vi har ju en gedigen skadelista som inte gynnar oss direkt. Vi går till dig, Roger. Ja, oj vad vi behövde det här. Sen håller jag med Peter om att Brynäs är giftiga på kontringarna och skapar jäkligt farliga vassa chanser från ganska, ska man säga, ganska få situationer, så skapar de heta chanser. Och jag känner lite grann så att vi har jobbat nu i 2 veckor med vårt anfallsspel, att få upp effektiviteten där, att göra mer mål, och vi har jobbat med försvarsspelet på träningarna, för man behöver väl bara vara normalbegåvad för att förstå att när man jobbar med det ena så försvinner det andra. Men det är fakta att på matcherna får vi spela väldigt få minuter utan puck just nu, och senaste 2 veckorna så tycker jag att vi har blivit sämre på att spela försvarsspelet också, så vi öppnar också upp oss tycker jag lite grann, och har svårt med den här balansen mellan att anfalla förra matcher och att inte öppna upp oss, och den gränsen är ju hårfin när man går från att ha modet till att det blir övermod. Och det får vi verkligen träna på just nu. Men sitta och gnälla efter vi har gjort 7 mål hemma äntligen, det ska jag inte göra. Men det är väl så vi tränare funkar, att vi ska alltid hitta någonting och vi vill fixa till nästa dag. Så jätteglad för att vi får lite islossning offensivt, att vi får in pucken och att vi roddar en match från start till mål, där jag tycker att vi blir bättre ju längre matchen går. Första perioden är rätt så jämn, sen tycker jag från andra och framåt att det är våra match. Frågor? För Rosseli Olsson, säger du honom, gör en nyckelinsats för 4-3 och fixar 5-3? Man är en av dem som är jättebra. Jag tycker han och Robin Alvarez driver på bra i den kedjan, spelar med en fruktansvärd frenesi och vinner mycket puckar i sin forecheck, och även jobba med sitt attackspel, att de tar pucken snabbt mot mål också, att de har fått bort det här lite runda och bekväma, så att fantastiska hockeyspelare bägge två. Okej, då nöjer vi oss så för idag. Tackar vi Peter, Roger. Tack.